De runda husen i Bromma kyrka kallas i folkmun, alltså hela svenska folkets mun, för de runda husen i Bromma kyrka. Den folkkära arkitekten tillika dendrofilen Rolf Engströmer ritade de runda husen i Bromma kyrka som en protest mot hans egna verk i södra Ängby, de fyrkantiga ladorna med strama linjer. Efter en överdos av räta vinklar och platta tak ritade arkitekten det första runda fönstret i en dörr. Runda fönster i fyrkantiga hus spred sig som en farsot i hela södra Ängby. Resultatet blev de här runda husen med fyrkantiga fönster, spetsiga tak, där såväl människor som kvinnor kan trivas och bo. Lekplatsen med sin mångfald av skulpturer ser fortfarande ut som en kuk.